kostar 10 kronor styck. Nej, det är det. Jaha. Ska vi ha ett par bullar också? Två. Tre. Fyra. Fem bullar. Ja, det blir 100. Härligt. Nej, du får välja. Du ska få de stora. Ursäkta. Ja, det är inget snack. Jag tog bara ut av en sån här reflexrörelse. Ja, så här. Så här.